Nu ska jag sjunga en riktigt depressiv sång för er, som heter Stjärnorna kvittar i lika. Det känns lite fel här med solen som bara vreker sig ner över oss och sjunga denna sång. Men vi ska ändå försöka sjunga denna sång här. Den är tonsatt utav trubaduren Tor Bergner på uppdraget av Nils Johan Einar. Och han hade svårt att hitta sången. Han hittade ingen melodi. Så satt han nere på Stortorgskällan i Gamla stan i Stockholm, alldeles intill Storkyrkan. När den började slå, och den slog så här. Och så hade han hela melodin där. Så ringde han till Nils Johan Einar, som då var nere i Göteborg och bodde på Hotell Excelsior, som är där borta. Där alla vi som spelar musik någon gång har sovit. Stjärnorna kvittar lika. Sägs att en stjärna ska falla var gång när en människa dör. Lyhörd i nätterna kyla och vindarnas frusna musik.
Listen.